Hej. Hej, hej. Några skitjobbiga den här engelska läxan, alltså jag höll på hela natten. Men vet du vad som hände igår kväll? Ja, vadå? Jag och Roxanna var i hallen och så var det typ någon som swishade förbi. Det var helt skumt. Oj. Hallå? Hej. Hej. Tjena. Pratar du om det där som du ville läska tomaten igår eller? Ja, och det där som hände i Erik också. Ja, just det. Jag kollade faktiskt upp Cecilia Båt igår. Ja. Jag hittade en bok om henne. Hon var till en väldigt fest vid den här skolan och typ startade någon slags hushållsskola här tror jag. Mm. Vi skulle kanske kunna kolla lite i den nu imorgon om vi har studietid. Ja, men det skulle vi kunna göra. Sofia, vi ska fixa det här. Alltså jag vet inte vad det är, men vi ska fan ordna upp det här. Jag lovar dig det. Eller hur, Erik? Ja, men vi skulle ju kunna läsa lite om Cecilia Bott. Ja, precis. Det var det jag tänkte. Ska se om jag hittar istället om hon var med. Jaha, vad har ni för er då? Bara läser om Cecilia Båt, du vet, föreståndarinnan här på skolan. Ha, ser man Cecilia Båt. Och vilket ämne skulle det vara idag? Nej, det är inget speciellt. Det är bara ett rent intresse. Ja, vi ville lära känna henne bara. Lära känna? En död människa? Aldrig hört på maken. Nu tar ni och fokuserar på ett skolarbete istället, för det kan ju garantera ligga i drivet. Hallå?
jag ska bara kolla. Hej! Kolla det här! Hej fan, kolla disken här. Shit, vad fan är disken här ute i hallen? Alltså, vad är det som händer här egentligen? Varför står disken här? Jag har ingen jävla aning. Den stod inte här nyss, så det är inte vi som måste titta. Nej, det kanske var Cecilia båt. Kom igen, fan. Var lite realistisk. Hur skulle vi annars kunna förklara det här? Jo. Alltså, jag vet inte. Alltså, jag har sovit riktigt lugnt på sistone. Jag med. Jag har fan sovit som en stock hela veckan. Det kan ju bero på att alla tester är över nu. Tänk att det har gått 3 veckor och vi har inte sett skymten av Cecilia. Ni stannar väl i helgen? Ja. Nej, vi håller oss till manus, men du är liksom...